Jag har sett din kalender, min vän, och den är alltid full. Alla människors liv är alltid fulla. De här 10 tipsen har gjort underverk i mitt liv och i många andra företagares liv. Och jag lovar dig att om du använder dem, det kan göra underverk i ditt liv också. Startupresan presenteras av Visma SPCS. I förra avsnittet av Startupresan fick Stina hjälp av Frida att skapa riktigt vassa kampanjer för SmartShare på Google och i sociala medier som Instagram, Facebook och TikTok. Och det är verkligen fullt upp just nu för Stina. Och därför har Gustav tagit fram sina 10 absolut bästa tips för att bli extremt effektiv och få saker gjorda. Gustav har ägnat de senaste 14 åren åt att hitta de bästa verktygen och hacksen för att skapa fantastiska liv och företag. Under den här tiden har han läst 100-tals böcker och träffat 1000-tals entreprenörer och experter. Och nu vill han dela sina bästa tips även med dig som tittar på Startupresan. Vi på Driva eget och Startupresan får ju väldigt många frågor om personlig effektivitet och hur man får saker gjorda. Och jag vill dela mina bästa tips med dig. För det är ju så att genomsnittssvensken spenderar 2 timmar om dagen i sociala medier. En genomsnittsamerikan spenderar 1 timme om dagen med att spela tv-spel. Och jag vet inte hur många timmar om dagen du spenderar i nyhetsflöden, men jag gissar att det är minst 1 timme. De flesta av oss kan spara 126 arbetsdagar per år genom att ta bort dåliga vanor och lägga till bra vanor som ger oss personlig effektivitet. Så här kommer mina 10 absolut bästa tips om hur du kan bli extremt effektiv. Bestäm dig för att göra dagens 2 viktigaste uppgifter innan du kollar mejlen, innan du låter pushnotiserna och andra människor förstöra din dag. Bestäm dagen innan vilka är mina 2 viktigaste uppgifter imorgon och så gör du det innan världen tar över din kalender och ditt liv. Låt inte din kalender fyllas av sig själv utan börja varje månad, vecka, dag med att schemalägga dina prioriteringar. Vad behöver du ha i din kalender för att lyckas nå dina mål? Jag jobbar med något som jag kallar för framgångskalendern. Det är som en kalender i kalenderprogrammet där jag lägger in exakt vad behöver jag ha i mina dagar för att mitt liv ska bli som jag vill, för att mitt företag ska lyckas så väl som jag vill. Och sen ser jag till att min vanliga kalender ser likadan ut som min framgångskalender och när de matchar helt och hållet då vet jag att mina dagar ser ut som de måste göra och jag vet att jag kommer att nå mina mål. En av de viktigaste principerna som framgångsrika företagare använder för att bli effektiva, det är viktigt bråttom-matrisen. De skapar en fyrfältsmatris med viktigt och mindre viktigt, med bråttom och inte bråttom. Och sen lägger de in alla sina uppgifter i någon av de här fyrfältarna. Nyckeln här är att ta bort allt som inte är viktigt och inte är bråttom. Egentligen ta bort allt som inte är viktigt överhuvudtaget. Och sen att fokusera all din tid på det som är viktigt. Och framförallt fokusera på det som är viktigt men inte bråttom. Strategier, affärsutveckling, framtidsspaningar. Det är där framgångsrika människor lägger så mycket sin tid av som möjligt. Medan de flesta småföretagare inte har tid med det. Ett extremt vanligt misstag som många företagare gör är att försöka bli duktiga på allting. Mitt tips till dig är att i ditt företag och i ditt liv välja ut 1, 2 eller max 3 saker där du ska vara absolut bäst. Där du har potential att bli bäst i världen på det du gör. Med allt annat, härma det som andra har gjort. Använd 80-20-regeln. Du kan få 80% av effekten med 20% av insatsen. Nyckeln för att lyckas med ett företag är att bli bäst på 2 eller max 3 saker och i allt annat gör som andra har gjort. De företagare som jag känner som får mest gjort, de har en väldigt tydlig struktur i sitt liv. Jag ska ge dig 2 snabba tips som har hjälpt mig jättemycket. Det första är att ha en idébok liggande vid sängen, en idébok vid duschen, en idébok i bilen. Där jag skriver ner mina allra bästa idéer, då finns det ingen chans att de försvinner. Mitt andra tips är att ha en to-do-lista. Inte skriva ner lite här, lite där på en app och lite där på papper utan ha en to-do-lista där du skriver ner alla dina viktiga to-dos och du har dem samlade på ett ställe. Glöm inte att prenumerera på Startupresan. Du gör det enkelt genom att klicka på prenumerera under videon. Vi lovar att ge dig våra absolut bästa framgångstips under hela året. Ett verktyg som har hjälpt mig enormt mycket är att dela in alla mina uppgifter i kategorierna ta bort, automatisera, delegera och effektivisera. Testa det du med. Allt du gör varje vecka, lägg det i någon av de här kategorierna.
Och sen tittar du på, okej, vad kan jag ta bort från mitt liv? Vad kan jag automatisera? Vad kan jag delegera? Så att du kommer till den dagen när du enbart gör det du kan och borde och vill göra och gör det så effektivt som möjligt. I Sverige väljer flest småföretagare Visma SPCS för sin bokföring, fakturering och lönehantering. Och på vismaspcs.se/startup hittar du en kostnadsfri starta eget guide. Sociala medier, nyhetsflöden, pushnotiser, människor som kommer in och stör dig, telefonsamtal. Åh, det finns så mycket som stör oss företagare varje dag. Det här måste vi undvika. Mitt tips till dig är att hitta tid i kalendern när du inte låter någon distraktion ta tid från dig. Ta ett så enkelt tips som att sluta kolla på nyhetsflöden. Mitt tips är att ladda hem text-tv-appen där du får de viktigaste nyheterna i textformat. Det tar 5 sekunder att kolla på det istället för 5, 10, 15 minuter som du tar att scrolla i ett nyhetsflöde eller kolla på nyheterna. Så bort med distraktionerna så att du kan hålla fokus på att ta dig till dina mål. Jag har sett din kalender, min vän, och den är alltid full. Alla människors liv är alltid fulla. Men det vi glömmer bort är att vi behöver ha ställtid mellan våra aktiviteter. Ställtid mellan säljtiden och marknadsföringstiden. Ställtid mellan ekonomin och gymmet, vad det än kan vara. Och det viktigaste, min vän, är att vi har ställtid mellan jobbet och vår tid hemma. För du vill inte komma hem och vara i ditt jobb-mode när du träffar familjen. Det är en helt annan energi som behövs då. Så ta alltid minst 10 minuter mellan olika saker i ditt liv för att ställa om till den energi du behöver vara i nästa skede. Jag lägger upp mina arbetsdagar efter vad som kallas för Pomodoro-metoden. Jag tror det har gjort mig kanske 50% mer effektiv. Det funkar så här. Jag jobbar 25 minuter, sen tar jag 5 minuters aktiv vila. Sen gör jag det 4 gånger med 5 minuters vila mellan varje 25 minuters period. Sen tar jag en 25 minuter lång paus och sen kör jag 4 sådana här pomodoros igen. 25 minuters jobb och 5 minuters vila. Och sen tar jag en 25 minuters paus igen, en lång. Och sen gör jag 4 stycken pomodoros igen. Totalt blir det 5 timmars arbetstid och jag får lätt lika mycket gjort som jag får på en normal 8 timmars dag. Så min vän, testa pomodoro-tekniken. Vi människor behöver ta tusentals beslut varje dag, men de flesta av oss lägger energi på de små besluten istället för de viktiga. Men ta personer som Churchill som alltid valde samma champagne, eller Steve Jobs som alltid hade samma kläder på sig, eller en gäst i min podd Business X som alltid väljer pizza nummer 9. De förenklar de små besluten så att de kan lägga all kraft på de stora viktiga besluten och bli supereffektiva på just dem. Om du vill ha Gustavs verktyg och tips samlade på ett ställe, gå in på driva-eget.se/gustavshacks. De här 10 tipsen har gjort underverk i mitt liv och i många andra företagares liv. Och jag lovar dig att om du använder dem, tar bort distraktionerna, gör på rätt sätt, får saker att hända, det kan göra underverk i ditt liv också. Så ta en titt på varje tips, testa dem, utveckla dem, gör det på ditt sätt. Men jag lovar dig att om du använder åtminstone 3, 4 eller 5 av dem så kommer du att, liksom jag, bli säkert dubbelt så effektiv. I nästa avsnitt av Startupresan. Det finns så många matkreatörer som är så himla duktiga på det de gör och att vi skulle kunna liksom samarbeta med dem. Det många inte vet om influence marketing är att det får skattekonsekvenser både för dig och för influencern. Startuplivet innebär att man betalar mycket med kärlek. Inte jättesnygg så här, om man skulle vilja ha en långsiktig relation till influencers. Startupresan är skapad av Driva Eget, en av Sveriges största företagssajter som används av 100 000 företagare. På driva-eget.se/startupresan berättar vi om all kostnadsfri hjälp vi ger dig som vill bygga ett framgångsrikt företag.